I drömmens sjögröna flaska borde sovare och soverskor, och över dem har stormen ingen makt. Jag minns en kvinnokropp av det torra, fasta slaget. Het, orolig kropp som aldrig ville sova och ställde obegripliga frågor till mig. På förnatten blåste där upp en tyfon som slet och köt i fönsterluckorna. Havet steg långt in över gatorna. Takplåtar rasade, flög genom luften och landade med ett åskliknande ljud i kvarteren runt omkring. En tyfon som bara växte. Till denna natt längtade jag tillbaka som om den vore ett fosterland. Mitt enda fosterland. Min hembygd, mina vaggvisor, mitt hus. Och över dem har stormen ingen makt. Det fanns en tid när varje stund var hel. Som tennisbollen, där den hänger en nålvass hundradel sekund och väntar över nätet. Inte nyss, och inte snart, utan ett tredje som är allt vi ser. Det andra är förhoppning eller tid som var, men inte min, en annans tid. Det torra slaget gör det åter hel. Det är den enda verklighet vi ser. Förhoppningar och minnen fyller en till stor del tillfällig personlighet. Snart ser man hur på nästa boll den väntar. Men vem är den som står beredd och väntar? All tid äts upp av tankarna på tid som var, eller att något händer snart. Förhoppningar och resten minnen. Hel blir bara den som inte längre ser en annan boll i bollen som han ser. En sådan händelse vi faktiskt ser är mer anonym än någon väntar. Förgångna år och förstarna som en gång fanns tycks leva i en stelnad tid. Med namn gör vi den brustna krukan hel. Den bärs försiktigt till en brunn som snart tycks djup och full av starka röster. Snart är kvar ett ensamt eko, och du ser den ljusa vattenspegeln som är hel. Där nere ligger den och väntar så oåtkomlig. Den är du. Din tid är kort. En enda sten är nog. Och en blir tusen skärvor som glittrar i en brunn emot vars gråstensväggar det snart syns flimrande reflexer. Som är tid. Den enda tid som vi förstår. Vi ser i skärvor. I en stelnad pås vi väntar. Det torra slaget gör det åter hel. Vi lever i en namnlös värld. Vi ser. Vi dör så snart vi minns. Dör och väntar. Det fanns en tid när varje stund var hel. Nu, när solen inte längre bränner lika hett, skuggorna långsamt förlängs och den första fågeln åter börjar höras under träden. Sedan flera, allt mindre tvekande, därför att middagstiden är förbi. Med allt ljusare lockrop. Det minsta löven rör sig igen därför att svalkan är på väg och videbuskarna lutar sig djupare över brunnarna. Har jag börjat ana att vi var skapade för något annat. För festen, natten, facklorna. Deras ljus som dansar med skuggan. Ljudet av stränginstrument. Och röster från någon nattlig trädgård. Bortglömd. Springbrunnarna som hörs men inte syns. Ljud av flöjt och av luta. Men över den månen. Stor och outgrundlig. Och de vandrande paren i groteska masker,
som de lekfullt håller framför ansiktet. Balanserar de på skaft av svärvad ebenholz eller vitt elfenben. Och någon gång för dem åt sidan, skrattande, för att kyssa varandra. Varför hör maskerna ihop med festen? För att visa att vi är vem vi vill. För att förhindra avund. Vi lever ofta bortvänt. Vi förbjuder oss. Som hundarna som darrar och far kring golven många dagar innan jordbävningen kommer. Vi vänder oss skygga bort om någon ett ögonblick visar tecken till att se oss. Vad gömmer vi? Ett bittert minne av den fest som inte blev. Är det maskernas mening? Vi byter ansikten. Månen har inget ansikte alls. Och vågar ändå visa sig emellan träd som vinden långsamt rör. Visar sin tomma fråga. Vem har ett svar? I begynnelsen är alla ting färglösa. Inte olika den allra första gryningen. I juni, strax innan solen har gått upp. Det väntar tills vi vill dem något. Och tänds helt långsamt till ett liv i färger. Regnbågarna. De pubertala minnena. Kajorna som kretsade i egendomligt meningsfulla mönster över tornspirorna. Domkyrkofasaden som lyste upp just i kvällningen och då med ett särskilt ljus. Som om det hade kommit från dolda krafter inne i teglet. Och kajorna återigen. Andra landskap. Andra fester. Det finns en tid, just när sommaren dör. När mycket närsynta, mycket ömma vindar går genom gräset och bjuder det farväl. Mjuk kvinnohand av vind kort före frosten. Och Titania leker med åsnan i förstadsskogens litna glänta. Vad har åsnan med festen att göra? Allt. Utan åsnan ingen som kan ta emot smärtan. Utan smärtan kunde man säga heller ingen fest. De kloka träden har påfallande ofta bittra frukter, eftersom de förstår att göra sig onyttiga. De kloka människorna har onyttiga känslor. Känslor som inte låter sig användas till offentliga värv. Det enda jag har emot sentimentaliteten, nu när jag har sett den i arbete i mitt land och min tid, ett par decennier, är att den är så användbar. Den drar praktiskt taget kvarnar och hammare. Den kloke ser alltid till att det blir något över, som säkert är oanvändbart. I den fickan kan han sedan alltid gömma sig när tiden blir frostig. Det viktiga med festen är dess brist på nytta. Och så är det viktiga med de sista vindarna före vintern också. Det stryker ett gräs som ändå skulle dö. Det tar sin tid att inse detta. Har man sett det lever man friare och dör, tror jag, en friare död. De yttersta tingen har sina mål i sig själva. Som ett bortkastat papper på gatan. Som det sista frostbitna rönnbäret. Som ett förfluget ord av kärlek som någon minns efter 15 år. Och ännu ler åt. Det är av sådana ting alla ting består. Och hemligt glöder det av en meningslös skönhet. Misstar jag mig, eller är luften tunnare här? Skulle en svala också i detta luftsträck finna ett fäste för vingen? I badrumsspegeln kan jag redan urskilja den excentriske gamle man som långsamt håller på att frigöra sig i mitt ansikte. Spänstig, solbränd, rynkig och med allt kallare blå ögon. Den sista av de män jag ska vara.
Inte riktigt färdig än, men redan skisserad. Jag försöker minnas det barn som en gång upptog samma plats i spegeln. Blont, rundkindat, nöjt, vilande på sina knubbiga små armbågar. Hur kan vi bo så många män i samma kropp? En gammal kvinna i Mexiko, står det i tidningen, togs in på ett sjukhus med magbesvär. En undersökning visade att i mer än 60 år hade den 86-åriga burit på ett upptorkat foster som vägde 900 gram. Det hade följt henne genom livet. Man skulle kunna säga att hon var mor och grav för samma barn. Gravarna med sina håligheter, urnor, valv, marmorkryptor eller enkla hål i jorden som vi har envisats med i årtusenden. Naturligtvis är de något slags mödrar. Hjälplöst försöker vi föra tillbaka de döda till utgångspunkten. Den mexikanska kvinnan var, på sitt sätt, den idealiska graven. Och hennes barns, ett idealiskt liv. Härmfågel, vad vill du? Du har så många röster och jag vet inte vilken av dem jag ska ta allvarligt. Den hånfulla ibland, den som klagar ibland. Och sen finns det ett slags kluckande ljud. Vissa dagar, tidigt om våren. När fukten ännu hänger i ekarnas mossa. Och det är som om du inte riktigt ville tala ut. Härmfågel i den gröna eken. Vad är det för hemlighet du sitter och trycker på? Jag är också en gammal mexikansk kvinna. Jag bär också på ett dött barn. Men mitt barn är ett egendomligt ett. Det kan tala. Faktum är att det talar oavbrutet. Oklart. Jollrande som alla barn som inte har lärt sig tala. Det är inte lätt att veta vad det vill, men någonting vill det. Jag är inte oresonlig, tvärtom. Jag känner mig i faders ställe och försöker verkligen att förstå vad detta barn vill utav sitt liv, som är det stöd. Men det är inte lätt. Det är så olikt mig. Och vet om denna världen ingenting.